jag började så vlogga igen. Förlåt att jag gör av vloggen, men jag var tvungen, för jag råkade säga vissa ord, ett visst ord så jag inte ska nämna i den här vloggen. Förlåt. Men så här att jag vill inte bli sjuk. Jag vill inte bli heller inför nästa vecka, inför nästa lördag eller nästa söndag heller. För att det hände två saker på den veckan, helgen. Jag hade hemma varken på lördag eller söndag. Så att, och då, det är samma, jag äter det. För jag åker iväg nästa vecka, för det ena är, jag gör en privat vlogg om. För det händer grejer nästa vecka, nästa lördag. Och jag tror att Tindra vet om det, tror jag. Jag tror hon är pepp på det. För det är en grej som händer nästa vecka, och det är ju... Igen, faktiskt. Nästa vecka, den 10:e. Och det är bara det dagen efter, så har jag... Jag har fast lyxkap på nu, jag är ledig. Den är fredag, lördag, söndag, måndag. Det är 4 dagar, kom på nu. För det är fast jag. Och så är det, för att när jag kommer hem på fredag från jobbet så är jag ledig 4 dagar. Bara för att jag inte kommer tillbaka till jobbet på måndagen. Och då slipper jag att ta med mig min gymväska med mig. För att det var sant, då slipper jag det. För att jag är inte på jobbet alls överhuvudtaget på måndagen. För jag är väl ledig då. Det är då jag ska försöka skriva på tallriken. Hade jag tänkt. Eller vad säger jag? Ja, jag ska käka lunch med mamma i alla fall. Jag säger så fel. Jag ska börja klippa mitt hår när jag vid 12-tiden. Jag är inte duschat än, men jag ska göra det. Inte här hemma. Jag gör det sen på vattplatset. Det kanske är bara så kanske. Jag ska det faktiskt, och idag har jag bara just. Jag nämnde först det också att jag behöver inte betala, för jag har gratis, eller jag får gratis så väl. Jag har alltid gratis. Det är bara för att jag är ju personal på vattenplatset. Det är alltså jag, bara för att jag jobbade en gång i veckan. Ni vet jag om det redan, för jag har gjort det både offentlig vlogg därifrån, bland annat det ena. Och det andra har gjort privat vlogg därifrån. Som i tisdag så gjorde jag alltså, då gjorde jag om den ljusgrejen. Den här, alltså det menar jag. Om man säger ljusgrejen, det menar jag att Tommy ifrån Arvingarna försökte tända ett ljus inom deras julprogram. Alltså det menar jag att, ja det fanns samma för att de hade ju, Arvingarna hade ett julprogram under 2020. Under den pandemin det var, förlåt att säga det, men det var det då. Och då hade de två olika program. Det första var sommarprogrammet. För det som hade ett tänk som skulle göra det. Det var inte de som rådde upp det, utan det var egentligen Lasseman och hans Lasseman som är med, alla Lasseman från Arvingarna, han och hans fru Therese rådde ihop det här tillsammans. Så det är egentligen, de har gjort ju två olika program, de har gjort både sommarprogram och julprogram. Men julprogrammet, de streamade från altanen, för att därifrån få idén till sommarprogrammet. Och sen fick en gästartist och sånt här, gå mat och sådana saker. Det var då som, det är inte så lätt att säga rätt på matgrejer, alltså när man gör grejer till en slags maträtt. Du vet jag vad det är, för du vet jag ju, för att det finns allt från jambalaya, till exempel. Det finns en mat som man har sett så, som jag typ på skolan. Läktorysoppa mat till exempel. Så det finns massa olika. Och en av grejerna som är jättesvårt att säga, jag kan säga vad det är för sig. För jag har varit i Spanien och jag har käkat den maten i Spanien. Det finns olika maträtter där, men en av de maträtterna är ju paella faktiskt. Och det är det är svårt att säga det namnet, men det stavas P-A-E-L-L-A. Men man hör inte E-et, det blir paella faktiskt. Så att det är bara att fanns med i det här streamingsgrejen. Bara att med
en som heter Tord, så jag är inte Tord, alltså Tord, som inte jag känner, som gjorde det bland annat med olika grejer på den här pannan, den stora köket som var just stor platta på. Och sen gjorde ju också en annan som var Kim också med ifrån bandet Arvingarna. Han gjorde ju en slags sås, sen med då, det är jättesvårt att säga, men jag kan säga det i alla fall. Sen har jag sagt, jo, det är just, det är jättesvårt att säga, men jag vet inte hur man uttalar det. För jag såg det på IK Quantum igår faktiskt. För när jag var där igår när jag handlade så såg jag ju den där tuben. Och då stod ju Sriracha Mayo på. Och det är därför jag kommer ihåg det. Och han som var sen. Och samma oilej. Och faktiskt, jag kan säga det. För det är svårt att säga det. Jag kan säga det. För jag har haft det. Jag vill säga jävla nöje här. Samba oilej. Jag har haft den tidigare EMA till att en gång till det här hemma en gång. Just det som jag sa precis. Samba oilej och andra. Men det gjorde faktiskt Kimi då ifrån bandet Arvingarna. Och till exempel. Och så det är liksom olika saker som händer där i det här. Nanne Grönvall har varit där också då. Där och då i morgonlåten, imorgon, jag gör allt imorgon, det är något som alltså, Arvingarna har gjort. Men, och sen så det var liksom olika saker som hände i den här streamingen inför programmet då. Och sen med det så är det också ett julprogram också, Arvingarnas jul, det är det som jag har gjort. Två privata vloggar av just än så länge. Men kommer jag till några till vloggar därifrån. Privata vloggar därifrån. Såklart inte ni kommer att se. Dock inte. Men jag säger på en gång sen ut om det. Men det än så länge jag gjort är om jag rippet har varit med där. Bara som rollfiguren Goja. Och att Kim från bandet Arvingarna och Tommy från bandet Arvingarna, vad säger man, gjorde en grej då faktiskt i det här programmet, och det var att tända ett ljus. Man säger ju det, lov mig för att tända, det är så här, man säger det på TV när det kan anka, ja, innan kan anka så väl, då säger de ju att nu ska jag tända någonting med att tända någonting, men det här var inte så, utan Tommy från bandet Arvingarna ska ju tända det här vanliga ljuset. Men det går inte, för det är svårt. Han tappar ju en sekund bland ena och andra. Den ena gick sönder. Så att hans lillebror, för att säga det. Men Kim då, som är också med i bandet Arvingarna, hjälper honom med att tända med en brandsläckare. Och det var jag också varit gjort annat än så länge. Men det kommer lite två till därifrån. Och så är det också ett sommarprogram också. Så de utöver deras streaming. Annat på altanen. Och där har de också gjort det. Och där har det allt ifrån matlagning. Till matlagning. Utflykter. Annat till olika ställen. Brygga bland annat, exempel av Vinga 4. Så jag vet var det ligger, för jag har varit där tidigare med pappa för två år sedan. Samband med detta. Och några till ställen. Jo, Stävdalen åker på också. Och även så Stävdalen, där de startade på det också. De åker på nu, där de startade och de pratar om Svenska Kronor eller vad det var, någonting. Pamela, bland annat sådana saker, men som olika saker inom och utflykt, helt enkelt, av det där och jag sedan sjunger med låt, men sen jag var inte bara att släppa ut det sen, men också samtidigt så bara det att de inte bara åker ut på utflykt, utan de har fem kamp bland annat, utmana gästartisterna. Inte varandra, nej, utan gästartisterna.
Det är väl det tror jag. Och sen är det här, så nu, matlagning, utflykter, femkamp och musik såklart. Det blir för att det ska vara nu. Både gästartisterna och Arvina själva. Så det är som olika blandade saker som händer i programmet. Om ni vill se det så kan ni gå in på TV4 Play och skriva just såklart Arvingarnas sommarfest på Lusse Massa Tal. Då kan ni gå in där och kolla. Jag kan det faktiskt för jag ser fast ibland faktiskt. Jag har gjort det igen, men jag kommer göra det snart igen. Faktiskt. Men åter tillbaka till den här roggen nu. Det enda av det här nu faktiskt inte. Den här roggen är ändå det utan ändå. För att idag är det lördag. Idag är det det. Vi måste se vad Tindra ska göra idag. Men ja, det måste skriva i väg vardag. Jag sa innan där att jag är personal där på vaktplatset. Det är jag ju. För jag jobbar ju där en gång i veckan. Jag är personal där. Och det är därför jag får gratis. Och bjuder dem annat. På mig. Det är därför jag bjuder mina grannar och mina personal på det. Men också samtidigt så kommer jag ju bara att. Kanske inte säker, kanske åka rutschkana, inte ser mig ut, men däremot åka rutschkana, bubbelpool och simma in, alltså där inne, bland annat. Och sen så kom, så det, och kanske fika, kanske, men jag lovar inget. Så det, jag kanske gör det, men inte de andra. Och sen kommer jag hem hit igen, så det är efteråt, alltså jag kommer hit igen, för jag är ju här över helgen. Jag bor ju här då, eller ja, jag bor ju här, så jag menar egentligen att jag säger egentligen att jag bor ju mest här över helgerna. Jag är ju här den här helgen och nästa helg också, men efter det, då är inte det. För det är då som de åker iväg, men, och inte bara det, jag glömde, fast passa på att säga det på en gång. Den veckan de åker iväg, den 16 och 17, då ska jag arvingarna iväg, ser du med? Så missa inte det. Fixa biljetter igen nu. Till Västerås bland annat, till exempel. Så missa inte det. Och du har lagt upp ett nytt inlägg. Så gå in och kika på deras gemensamma Instagramkonto. Arvingarna och Stella heter de där. Så gå in och kika. Jag har redan gjort det för jag följer, varför jag följer dem. Så att, gå in redan nu och nästa vecka så händer massa roliga saker. Det ena är att jag är ledig 4 dagar. Jag kommer hem på fredagen. Jätteskönt faktiskt. Jag väntar med någon rymdväska med mig. Och dessutom, jag har vlogg om det på fredagen. Jag kommer hem sen från ICA. Att jag är ledig då. Nu är Victoria ledig 4 dagar. Faktiskt, så missa inte den vloggen. Men. Och det var samma faktiskt för lördagen där så hände en grej faktiskt. Men vad det säger inte jag. För att Tindra faktiskt igen. Och jag tror att hon är peppad på det tror jag. Jag tror att hon är supertaggad och vill bara kötta in det. Och ta hem detta. Jag säger bara det, men jag säger inte varför egentligen. Jag säger bara kötta in det och vinna det här detta. När jag säger det menar jag att jag ska göra en vlogg. Alltså en privat vlogg då. Alltså om. Faktiskt, som jag är supporter i. Faktiskt. Jag säger inte vad det är. Jag säger bara att jag är supporter i det bara. Men. Det är bara på lördag. Men dagen efter sen ska jag gå på spa faktiskt. Med mamma. Faktiskt. Och den lördagen där. Samma dag, vi får se om jag gör det, men om jag gör det så kommer jag göra en vlogg om det. Imorgon så ska vi tror jag gå på spa tillsammans med min mamma. Så missa inte den vloggen. Det var inte sant för den dag efter där, söndagen, då ska jag gå på spa. För då är inte jag varken hemma eller i kyrkan den dagen. Faktiskt, och det var inte sant för det är inte jag då. Jag kan göra det mamma, alltså, för då är jag i kyrkan. Eller säger jag, då är jag på spa menar jag, inte det. Jag sa fel, faktiskt. Och undrar mig och bara njuter. Och sen efter det, dagen efter sen, den 12:e, så kommer jag inte alls till jobbet överhuvudtaget. För då behöver jag inte ta med mig någon rymdväska eller.
då ska jag, då är jag ledig också. Då ska jag klippa mitt hår äntligen. Det blir jättelångt som du ser. Faktiskt. Eller bara jag ska klippa mig. Tindra också. Och även Tindra ska också klippa sig. Har varit. Men jag också ska klippa mig i fall. Den 12 i alla fall. För jag behöver det nu. Jag blir väldigt varm i det här håret nu. Jag orkar inte med det här. Så det är därför jag måste klippa mitt hår. Faktiskt. Det blir jätteskönt. Och sen ska jag äta och käka lunch med min mamma. Och sen kör hon hem mig sen. Så det kommer bli en dag efter sen så är det ju. Då kan jag ha, då kan jag låta mina saker ligga kvar i ryggsäcken. Då faktiskt. Så att, jag vet inte, eller någonting i ryggsäcken. Så jag kan ha kvar saker. Jag har packat upp det så som inte har med mig. Jag packar upp saker som jag inte ska med mig. För som jag blir faktiskt längre ifrån. Och lägger tillbaka mina jobbgrejer i dig. För sen dag efter sen. Det är då, ungefär vid 7:30 typ, det ser på mitt alarm på den dagen, på måndagen. Då ska jag passa på att se på mitt alarm till dagen efter. För jag skriver till Max Café då, ändå. Faktiskt. Och då slipper jag att göra det dagen innan, den dagen. Så då låter jag jobbgrejer ligga kvar i ryggsäcken på måndagen. Och sen dag efter sen kan jag ta med, så är jag alltid färdig igen. Jag käkar frukost, käka och sen går. Sen jag är på jobb på helvete sen, då är jag där och jobbar så vanligt fram tills klockan blir 12. Och sen så sitter jag till, såklart till att platset för att jobba. Och då har jag varit där då innan på lördagen. Då jag berättade för min kollega att jag varit där då och badat. Så det Så ser veckan ut, men sen efter, veckan efter sen, så det är då som de åker iväg. Och då ska de också komma hem till mig, ha fredagsmys, för att sova. Och det är också då som Arvingen är iväg. Jag måste se vad jag gör då, jag måste se. Kanske jag att jag pantar, kanske om jag har min pant. Eller om, kanske jag gör det, eller så kanske jag gör något annat. Kanske jag går promenad, kanske, eller träffar Tindra kanske. Eller träffar John eller någonting. Eller någonting i fall, jag gör någonting i fall. Kanske, vad vet jag. För att den, nästa helg så här så ska ju Jonna göra en grej. Vad just. Jag längtar igen att få se det nya. Så jag längtar igen. Men så jag ser inte vad som hände den helgen faktiskt. Idag bara så ska Jonna köpa en ny tv till sig. Till exempel idag. Jag hörde att hon sa det igår på jobbet. Men jag ser inte vad som hände faktiskt. För att så det är som det är lite olika saker som händer helt. Men jag vill se vad jag gör då. Kanske jag gör något med personalen kanske. Vi får se ting som jobbar då. Så vi får se. Just nu vet jag inte än. Vi får se. Vi tar en dag i taget. Så det kommer bli jättebra faktiskt. Men det är långt just dess. Så att idag är lördag och 9 februari. Idag är det exakt för nu är det idag är det exakt. Nu är det februari. Så det är mars, april, maj, juni, juli, augusti. Sen nu, kommer till augusti, sen oktober, va? Ja, det är augusti, september, oktober, november, december. Idag är det exakt 10 kvar tills jag har namnsdag. Faktiskt, och det är för att jag har namnsdag 9 december, det är därför. Men i nästa månad, då fyller jag år. Yay! Och det är exakt den 26 februari. Det är som fyller år då faktiskt. Jo, det är en av arvingarna faktiskt. Och det är faktiskt nästa man faktiskt som fyller år då. Och då är det exakt 1 kvar tills jag fyller år. Faktiskt. Och. Men. Så vi kul med detta. Som jag sa det här som jag sa att jag ska bada. Det stämmer. Titeln här på vloggen. Förlåt.
i det här laget är det som det som sa precis. Eller ska vara det då? Sen till nu. Idag ska Victoria bada på vattenplats. Så här. Sen till nu. Idag ska Victoria bada på vattenplatset. Där hon jobbar varje tisdag. Missa den här loggen. Det var inte så, men det gör jag också jag. Jag lägger till det faktiskt. Att jag ska vara där idag och att jag jobbar där på varje tisdag. Så missa den här loggen tänker jag. Men det var inte så, jag ska ju bada då. Och sen kommer jag ju lite mer vloggar, såklart. Men nästa, jag kan passa på att säga nu, nästa offentliga vlogg är ju inte om att bada och inte nej. Utan det är ju om att det är en annan sak faktiskt. Och det är inte om att jag ser vada i alla fall, utan en helt annan vlogg faktiskt. Ja, just. Och det är angående just om att jag förlorar. Att jag gör det i alla fall. Jag tänker nu. Jag gjorde det. Du tänker sig så här bara nu. Jag gjorde det. Snart är det va? Eftersom bara, snart är det. Nej. Tänker jag nu. Ja, det är den 26 februari. Det är det exakt. Ja, det vet jag. Så nu. När det här nu kan jag nu så tänker jag säga nu. När det är den 26 februari, då är det exakt en månad kvar tills Victoria förlorar. Missa inte den vloggen. Det är väldigt sant för att jag gör ju det om en månad. Och jag längtar redan till jag förlorar just för jag blir 27 då. Så missa inte den vloggen eller den offentliga vloggen, men innan det ska jag också göra privat några till privatvloggar både om inom Arvingarnas sommarprogram, men också Arvingarnas julprogram återigen, och lite mer av deras Instagram-inlägg. Så missar inte det. Ja, tvärtom, säger jag. Ni får inte se det, men jag tar fel. Förlåt. Men annars får jag ha en hel dag. Idag ska jag bada i alla fall, och i kväll med Melodivisvalen. Så att jag har redan förbättrat redan allting redan inför det till det ikväll. Så missa inte det. Missa inte med Melodivisvalen ikväll. För ikväll 20.00 på SVT1. Är det Melodivisvalen? Ni som inte gillar Melodivisvalen, ni kan gå in på TV4 och kolla på Fånga Fortet. Men ni som gillar Melodivisvalen, går ni in på SVT1 och kollar på Melodivisvalen klockan 8 ikväll 20.00. Missa inte det. Vi ses nästa vlogg. Älskar er.